Hej, jag heter Karina Nordereng och jag jobbar här på Gråbo biblioteket. Och jag är en av dem som jobbar med läsmedaljen i treorna. Vi kommer att jobba mycket med läsning i år, både barnen och lärarna och vi på biblioteket och ni föräldrar har ju en viktig del där också. Läsmedaljen är ett väldigt bra sätt att få eleverna att utvecklas i sin läsning och att tycka att det är roligt att läsa. Sen vi började med det här för 8 år sedan så har det visat sig att läsmedaljen gör att vi på Gråboskolan får väldigt bra resultat i nationella proven i läsning. Även om man jämför med hela landet faktiskt. Det är kul. Ja, vad går det ut på då? Jo, det går ut på att barnen ska läsa 5 böcker för att få sin första gröna medalj som ser ut sådär. Och då ska de inte bara läsa vilka 5 böcker som helst, utan det ska vara en utmaning. Varje bok ska vara en utmaning jämfört med vad de har läst tidigare. Så det ska vara en bok som är tjockare eller lite svårare eller kanske en helt annan genre eller helt annat berättargrepp eller så. Och det där försöker vi anpassa individuellt efter varje elev. Så där samarbetar vi mycket, vi på biblioteket och lärarna. Och er roll som föräldrar blir ju då att vara med och lyssna när barnen läser och stötta dem och fråga om deras läsning och sådär. Så där är ni viktiga. De ska också skriva lite om varje bok och de ska berätta om boken muntligt för någon som jobbar här i huset, i Gråbohuset. Och när de har gjort allt det där 5 gånger, läst en utmanande bok och skriver och berättar muntligt om den, då samlar vi ihop några stycken och så kommer de till biblioteket och så har vi medaljutdelning. Och då får de alltså först en grön medalj och så får de också ett presentkort på en valfri bok i bokhandeln Westman och Pettersson. Och där är ni verkligen viktiga som föräldrar, för det är ni som ska gå med barnen till bokhandeln och hämta de här böckerna. Och det är ju både viktigt och roligt. Tänk att få gå dit och bara få välja en bok helt valfritt i hela bokhandeln. Det är kul. Sen jobbar de vidare och får efter 5 böcker till nästa medalj som är röd och ser ut så där. Och då får man ingen bok, då får man bara en medalj. Och sen håller de på 5 gånger till och då får de den sista medaljen som är svart. Och tillsammans med den så får de ett presentkort på 2 böcker i bokhandeln Westman och Pettersson. Så då får ni gå med dem en gång till och hämta 2 böcker. Om man blir en duktig läsare så har man ju både nytta och glädje av det resten av skoltiden. I alla ämnen faktiskt. Det är viktigt att kunna läsa. Och så är det ju så himla roligt, som tur är. Och man har nytta av det resten av livet också. Och glädje. Så det är inte bara för skolan utan det är ju för hela livet. Så nu kör vi!